Tjena, det här är Swedag. Ja. Det är en liten pojke också. Nej, vi är en liten pojke. Den ska vi också spela. Där är, jaha, okej. Okay. Psychonauts. Ja, men det kan vi spela sen. Jag kommer inte ihåg vad vi skulle göra, men... Är det på natten nu? Ja. Jag tänkte att vi får väl hugga ner en massa träd för att bygga... Ska vi sova? Jag har fortfarande inte lärt mig hur vi bygger en säng. Har jag inte, så att jag vet inte riktigt hur vi... Vi kan inte sova än. Men jag tänkte att, har vi gått en spada så förresten, eller yxor? Ja, vi har några stycken. Vi ska hugga en massa träd. Och sen ska vi bygga hus. Så vi går ut mitt i natten och så hugger vi ner träden här, va? Ser du? Kan du också säga dagga. Ja, vi slår där på trädet. Fast det är natt så man ser lite dåligt vad vi gör. Jag hoppas vi hörs bra, för jag glömde flytta fram micken och skrev ärlig så orkar jag inte. Titta, vårt hus lyser upp. Vårt fula skithus. Ska vi ta lite olika färger på träd så att vi tar såna här också? Nu ska vi se, varje sådan blir 4. Så att 5 gånger 4, men det tar ju otroligt lång tid. Jag tänkte att vi skulle bygga... Vad ska vi bygga egentligen, Leo? Når han inte den? Äsch! Leo, vad ska vi bygga för hus? Det får du bestämma nu. Ska det vara högt eller ska det vara brett? Eller hur ska det vara? Högt. Ett högt hus. Oj, titta! Det regnar! Vilken tur att vi står under trädet. Jag har aldrig sett att det kan regna i det här spelet. Ah, vad häftigt! Pappa, regnar! Det regnade på pappa, men vi står här och gömmer oss under trädet, så då kan vi inte bli blöta. Pappa! Man kanske blir sjuk om man hittar regnet, tror du det? Ja. Titta, där kan det regna ner på oss. Ska vi gå ut? Måste vi springa? Nu håller solen på att gå upp. Varför har jag byggt en trappa här? Vi kan komma ut där. Oj, vad det regnar, va? Vi får ställa oss här under träden och hugga ner lite träd. Så vi inte blir blöta. Det är ganska tråkigt att titta när vi... Egentligen så borde jag kört en massa utan att spela in. Och sen visat det efteråt. Men... alltså visa vad jag har byggt eller så. Eller bara när jag bygger. Det är ganska tråkigt att bara titta på när jag samlar in material. Eller vad tycker Leo? Är det bra? Du börjar inte så länge du får spela. Leo, han är spindelmannen idag. Ska du visa kameran? Idag igen, han var det igår också. Och i förrgår. Så här kan du ha pyjamasen på sig fortfarande, för han var också spindelmannen. Oj, vad det regnar mycket, va? Säger man, herregud! Sluta regna för helvete! Nej, inte så. Man säger, för tusan, säger man. För tusan? Ja. Leo, man hör inte när du pratar. För tusan? Ja. Om du sitter och mumlar bakom din hand så hör man inte. Nu ska vi snart göra plankor och sen är det dags att bygga någonting. Och jag vet inte om vi ska... överge det här lilla huset. Ja, men titta, nu kommer ju Robert Jönsson upp mitt i inspelningen. Jag vet inte om det kommer att synas. Eller inte. Hoppa upp framför mitt fönster här. Annars så fick han vara med i den här videon. Vi gör så här att vi hugger lite till så här bara. Och sen nästa gång jag ska spela in detta spelet så... ska jag göra så att då har jag redan huggit en massa och samlat på mig material. Ja, tar vi dem från trädet här. Så har jag spelat in en massa material redan och kommer att använda mig av det. För att antingen bygga någonting eller ha byggt någonting, det får vi se.
Men vi kan spela in ett par minuter. Vad det regnar, jag tål inte regnet. Jag krymper mina skor. Vi går in här i vårt mysiga hus. Vet du vad jag tänkte vi kunde prova? Se den här väggen här. Va? Hörde jag en fågel? Nej, det var min telefon. Vilken? Jag tror vi har... Där ja. Titta här nu. Vi har ett hål där. Vi har ett hål där. Så, och sen titta vad vi har där. Ska vi se här. Titta! Fönster! Bra va? Nu kan vi inte bli blöta. Ska vi göra fönster på fler väggar? Nej, på dörren kan vi göra fönster. Men där är ju ett fönster där i dörren. Men vi gör en här. Oj. Rätt stark glasfönster med tanke på att jag använder den för att slå med. Så. Och så vill vi kunna titta hit också. Jag ska göra lite bredare. Så, vänta, en, två. Då tar vi denna. Och så tar vi den bredvid nästa gång när vi har gjort mer glas. Så, sen tänkte jag, så ville du bygga högt, sa du Leo? Ska vi bygga torn här uppe? Men jag vet inte om man gör en trappa än. Hur gör man en trappa, tror du? Jag har ingen aning hur man gör en trappa. Vi gör massa träplankor här först. Ska vi steka något? Ska vi steka något? Mm. Vänta, kan vi grilla kött förresten? Kan man använda den som spis? Det måste jag prova sen. Bra idé, Leo. Det var jättebra idé. Ja. Vi måste se om Leos idé var bra. Alltså jag lovar, det är många som skrattar åt mig som är vana att spela det här spelet och tycker att men det är så självklart, det är så enkelt. Jag kan säga det att det lilla som jag har spelat, det har ni fått se allting som jag har spelat. Och jag har inte spelat någonting vid sidan om, jag har inte varit inne på några webbsidor och sökt och fuskat. Jag har helt enkelt, är det bild förresten, jag måste kolla här. Ja! Yeah! Det är en bild! Ska du göra lite grimaser? Oj vad ni kan. Pappa räcker om han visar sig så blir han ful som en grimas. Nej, så jag har inte varit inne på några hemsidor och läst hur man ska göra eller slagit upp saker eller någonting. Så att allting som jag har lärt mig i det här spelet har jag lärt mig. Sitt ner. Har jag lärt mig genom att, vill du ha den? Vill du ha bebis? Är det en bebis nu? Nej. Jo. Allting som jag har lärt mig, det har jag lärt mig genom att... Nej, men det var ingen sådana. Vad är det? Nej, jag vet inte. Oordning. Det har jag lärt mig genom att spela. Så att jag tänkte att Leo ville ha ett högt torn. Då skulle vi egentligen ha haft... Ska vi bygga en... Oh, jag vet! Nej, men nu får det sluta regna. Vi får vi vara ute i regnet då? Mm. Så, där ligger så. Bort med det här. Nej, men det var ju så. Här så ska vi lägga ett... sånt här golv. Sen ska vi använda såna. Så först har vi trean. Nu ska vi se här. Så. Man kommer steka. Vi kan säkert steka någonting. Mm. Titta här. Nu ska jag göra någonting som Leo ville göra. Det här kommer bli det konstigaste huset som finns. Så kan vi ha en dörr där också. Nu ska jag bara komma på hur man gjorde en dörr, det har jag glömt bort. Vi behöver hugga jättemycket mer trä sen. Här kan vara rätt häftigt. Ja, det regnar på pappa, ja.
Vad får man göra då, Zack, om det regnar? Vilket hus. Ja, men det var ju tisan vad det poppar upp. Jag lovar, det syns det som poppar upp där nere. Jag får stänga av mitt jäkla Facebook-app-program sen. Så nu har jag inga fler sådana. Nu ska vi titta här nu. Vad gör pappa för någonting? Vad gör jag? Det är ett hål. Gör ett hål in i huset. Och varför gör jag det? Jo, det ska jag berätta för er. Jag har en lysande idé, Sickan. Jag har en... Jag tänkte bygga en gång så här. En trång, lång gång. Ubåt på kinesiska. Det var inte ens så roligt. Så här. Vad tycker ni, barn? Ja. Bygger er pappa sexigt, snygga hus. Så, titta här. Så ska det bli en tunnel ut till ett högt torn här. Så här ska vi bygga ett högt torn sen. Här ska vi sätta en dörr. Vi måste komma på hur bygger vi en dörr. Ja, vad det blir häftigt. Så mysigt och helt trevligt. Slå ut glasen. Nej, det ska vi inte göra. Vi ska komma på hur vi bygger en dörr. Det måste vi, jag tror vi bygger det här, va? Behöver vi, vänta. Jag tror att det är någonting, var det så? Ja, titta, pappa bygger en dörr. Samlar vi ihop alla de här andra igen. Vilket är ett helvete, rent ut sagt. Ja, så. Wee! Nu låter mobilen också. Så, jag vill ha en dörr någonstans. Nu ska vi se. Ska vi sätta dörren där eller där? Där. Där. Så, sen det fungerar. Ja. Men vänta, vi kan ju inte ha det så. Då måste vi sätta lite plankor runt om här ju. Oj. Jag ska nu börja med dem här först, en så. Titta er. Titta här nu. Nu gör det så ändå. Kan Leo Zack sjunga lite för oss? Jag orkar inte att det regnar. Orkar du inte bara för att det regnar? kan Zack sjunga? Inte du heller. Vad är ni för tråkjönsar, va? Dörren. Dörren? Här. Ska man gå in här också? Så ska vi sätta något fönster här sen. För att bygga mer fönster så behöver vi sand. Gräva ljus. Vi behöver vi gräva fram. Ska vi göra så för att vi behöver mer ljusträ också? Ska vi bygga igen här så länge? Så ingen kan komma in. Varför kan jag inte bygga det? Stå för närmare. Så. Titta. Stänger vi den. Här ska vi bygga vårt höga torn sen. Vi har byggt en sån här liten sidogång. I vårt extremt fula trä. Men det ska jag byta ut mot sten eller någonting sen. Något snyggare material. Så, då ska vi till stranden. Då behöver vi en spade. Detta, här är sand. Det här är sand, men vi behöver nog dem för att kunna liksom klättra här. Vi får leta upp en större... Här kan man hitta... Oj, oj, oj. Det är sand. Detta är sand. Den behöver vi för att göra... Eller hade vi en massa sand? Vi hade ju en massa sand redan. Jag tar bort lite hand då.